Dotrar av Hussein, blev tagna till Kufa och sen till Sham. Dotrar av Hussein, blev tagna till Kufa och sen till Sham. Fatima bintul Hussein var sin pappas Nurul Ain. Hon grät för honom efter Karbala på gator av sorge och lidande. Döttrar av Hussein blev tagna till Kufa och sen till Sham. Döttrar av Hussein blev tagna till Kufa och sen till Sham. Sakina frågade sin farbror Abbas att ge henne vatten från Eufratfloden. Allt hennes hopp hade krossat när hennes farbror blivit martyr. Döttrar av Hussein blev tagna till Kufa och sen till Sham. Döttrar av Hussein blev tagna till Kufa och sen till Sham. Ruqayya var den lilla dottern som dog i fängelset av Sham. Hennes pappas huvud togs till henne, sen sov hon för alltid. Döttrar av Hussein blev tagna till Kufa och sen till Sham. Döttrar av Hussein blev tagna till Kufa och sen till Sham.